Jag har bara skrivit Elis ... i mitt manus, men det betyder att det är din tur. Då börjar jag med en fråga. Minns ni Pitchfork? Ja. Bra. Jag menar ju då för tittarna, jag menar inte djävulens högaffel utan den kanske mest inflytelserika musikplattformen i den tidiga interneteran. Trots att Anna Wintour för ett år sedan mejlade alla medarbetare och skrev att sajten skulle inkorporeras i herrmagasinet GQ så lever en bantad variant av den här hemsidan kvar. Jag tycker att man borde lagt ner redan 2011 när Lou Reeds fantastiska Metallica-samarbete Lulu fick en 1 i betyg. Men det är en annan historia. För det jag tänkte att vi skulle prata om, eller jag får se hur mycket ni kommer in i det här. Jag tänkte att jag skulle prata om ett reportage som Pitchfork faktiskt publicerade för någon vecka sedan. Som handlar om vår stora stolthet. Benjamin, inte Ingrosso, utan Benjamin Reichwald. Blade. Favoritkille. Exakt. Så här, kungen av ingenting, kärlet med stort K, Blade. Alla vet ju naturligtvis vem han är. Enligt mig, Sveriges kanske största just nu levande konstnär. Vad känner du? Lyssnade på en av hans låtar häromdagen och tyckte den var toppen. Men nu minns jag inte ens vad den heter. Sad Meal, det är min favorit. Ja, kanske är det från hans nya album. En bra titel. Jag var på Young Lean-spelningen och han var där iförd en luva. Det passar en andlig ledare. Så här, jag tänkte grotta ner mig lite mer i det här Pitchfork-reportaget. Men först, låt oss bara reda ut hur man uttalar just Blade. För detta har ju teologerna bråkat om sen Gravity Boys gryning. Men vi kan ju höra hur det låter ur hästens mun. I say Blade, but you can say Blade too. Alltså, vi hade ju alla rätt. En ödmjuk postmodernist, men han säger Blade. Jag hatar när folk säger så, att man får säga vad man vill. Låt oss säga Blade av respekt. Och när jag sa att alla känner till honom, då var ju det lite önsketänkande från min sida. Jag menar kanske snarare att alla där ute i den stora världen känner till honom. För här i vårt kulturella u-land så är ju den här moderna mystiken märkligt ignorerad. I alla fall om man ska tro Pitchfork. Låt mig citera från reportaget. The only notable Swedish publication to write about Cold Visions, Blades senaste album, was a local finance newspaper, Dagens Industri. Though Reichwald clarifies that it wasn't a review. Okej, nu kanske det här säger mer om mitt osunda beroende av omdömen från min egen lilla pöl. Men ponera att ni hade skapat guld från intet som det här albumet Cold Visions är. Mera bara händer. Och sen är den enda recensionen ni får på hemmaplan, det är inte ens en recension. Det är att Jan Gradvall tipsar lite från höften i Dagens Industri. Blade verkar ta det här med ro, men han är ju eventuellt en neognostisk stoiker. Jag blir skitupprörd. Jag måste nästan ta en paus här, samla mig, andas i en papperspåse för att ens kunna komma med en konklusion på den här pratan. Jag kan inte ens relatera. Jag är så fruktansvärt omskriven varje gång jag gör något. Så jag vet inte hur det, Nej, men det är ju hur känns. pinsamt. Min Hamlet radioteater har fått 3 recensioner på 2 dagar. Alltså förtjänar ingenting jämfört med det här. Men medan jag samlar mig då så att jag kan komma till en slutsats så kan vi kolla på en liten TikTok från modeveckan i Paris. Men visst var det Gud där? Jan Gud var längst till höger och så var det Ekotoki i mitten. Vilka vackra män. Vilka vackra män. Det var verkligen bara det jag ville säga. Alltså jag tycker det är liksom... Allt det här du säger, det säger ju så mycket om Sverige, ingenting om Blade. Men också att Sverige inte uppmärksammar mer hur snygg Young Gud är. Jag vet. Eller bara Gud som han kallar sig bara sedan 2020. Eller Rooster som det är nu. Rooster. Och on that note, Gud, så här. Jag kom fram till en liten slutsats nu. Det var något som slog ner i mig.
Jag kan inte sätta ord på Blades storhet. Han är för esoterisk för det. Det vore som att just försöka beskriva Gud. Men det jag kan göra är att jag kan konstatera att det är ingen slump att Blade gillar hobbyalkemisten August Strindbergs Inferno. Det är ingen slump att konflikten kring Hilma af Klints konstnärliga och spirituella arv eskalerat till så våldsamma gangsterproportioner den här veckan, som råkar vara samma vecka då Blade ska ha sin första stora soloutställning med måleri idag faktiskt, på svensk död mark. Det är ingen slump. Det är heller ingen slump att det kom nyss en Freddie Wadling-dokumentär. Freddie Wadling, denna mobbade mutist som förlöstes av punken på samma vis som Benjamin Reichwald, ung och blyg, förlöstes av graffitin. Andarna försöker kommunicera. Så. Rest in peace, August, Hilma, Freddie. Ni hade fucking älskat Cold Visions. Och shoutout, om än motvilligt, till Jan Gradvall. Du kanske har den största högaffeln i det här landet ändå, om du fattar vad jag menar. Fint sagt. Eller hur? Och jag fattar det. Jag vill också säga att jag gör allt jag kan för att hylla Blade. Så, alltså, vi har haft Drain Gang-tema på våra hål i hålet och sånt. Då fick jag ett DM av Blades för detta manager. Så nu tror jag att det är lugnt. Okej. Han är också med i vår vignett varje vecka, Blade. Elis och Blade, tack för allt. Roll the goddamn fucking divide.